svaga svenskar som blir liksom muddrade på olika sätt. De har en föräldrageneration eller en farföräldrageneration som inte har hållit försvarat territoriet. Nej, så att det här är ju ett stort landsförräderi som vi har, va? Hej alla dissidenter och vanligt folk. Jag heter Per Ström och är oberoende dissident. Idag ska vi göra hembesök hos Jan Tullberg och diskutera vilken chans svenskar har att klara sig mot invandrare när det hettar till. Jan är en Sverigevänlig samhällsdebattör och han har skrivit boken Låsningen, en analys av svensk invandringspolitik. Han är docent i ekonomi och har gjort beräkningar på invandringens kostnader. År 2013 beräknade Jan att invandringen för det året kostade 250 miljarder. Han säger att kostnaden är avsevärt större idag. Jan, jag vet att när det gäller ungdomar så är du orolig för hur etniska svenskar står sig mot invandrarna. Vad har du att säga om det? Jo, det stämmer. Jag bekymrar mig över det här för att utvecklingen har gått väldigt snabbt. Så att om vi tar så att den svenska utvecklingen, då har ju den rört sig hela tiden bort från ett klansamhälle mot ett rättssamhälle där rättssamhället tar över och skipar rättvisa och klanen behövs inte längre. Men det här har nu kombinerats med invandring och då uppstår situationen att vi får invandrarkulturer. Och invandrarkulturerna, där har vi ju vitala klankulturer. Så att här är det då, så att säga, det är tre olika system som konkurrerar lite grann. Och problemet för att svenskarna befinner sig liksom från en avtagande rättsstat, medans invandrarna ligger i ett stadium som föregår rättsstaten. Och det här skapar ju konflikter naturligtvis för den som förlitar sig på att samhället är ett rättssamhälle och nu är det inte det längre. Va? Och vad kan hända för svenskarna? Jo, alltså ska man då mäta position efter våldskapacitet så blir ju svenskarna en ofördelaktig grupp som saknar den här våldskapaciteten som är rätt avgörande i många situationer. Du har varit inne på det här med förnedringsrån bland annat. Ja, det tror jag är väldigt känsligt därför att det är väl många som inte vill erkänna det som är så att säga svenska killar. Men man vet ju med sig att själv har man kanske en storebror man kan kontakta, men inte mer än så. Kusiner som är 25-årsåldern, de är liksom inte nåbara riktigt. Så att svensken är väldigt ensam och till spelogiven utav och naturligtvis också tveksam till hur han ska förhålla sig. Ska han liksom yla med vargarna och anpassa sig efter de rådande normerna? Eller ska han spjärna emot? Och jag tror att mycket kommer bli att man kommer att känna sig sviken utav den äldre generationen. Som egentligen helt opåkallat har skapat det här mångkulturella samhället. Och de här personerna riskerar ju att i framtiden ses som förrädare, vilket de ju är. Du menar de som har beslutat och infört det mångkulturella samhället? Absolut. Alltså, A och O för varje samhälle har ju varit att man försvarar den egna kulturen. Och det var även den svenska kulturens ledares uppgift då. Men plötsligt så bytte man sympatier och tappade greppet. Så att alltså, om vi säger det politiska etablissemanget är ju ett väldigt diskutabelt grupp. Man har tittat och jämfört i olika länder. Och de har kommit fram till att i engelsk undersökning att till 2% så röstade man efter vad befolkningen tyckte. Va? Och sen var dilemman snarare med om man skulle rösta efter sin egen uppfattning eller partiets uppfattning. Och då vann partiets uppfattning i de allra flesta fall. Va?
Så att det är en fjärdedel kanske egen uppfattning. 2% befolkningens uppfattning. Och sen är det som så här partiets uppfattning som bestämmer. Så vi är illa ute alltså. Om du uppskattar det jag gör så stöd gärna min kanal ekonomiskt. Då kan jag fortsätta göra filmer och du bidrar till att bekämpa det politiska vansinnet. Ditt stöd betyder mycket för mig. Och en sån där sak som också är väldigt påtaglig och som har tagits upp i riks och andra sammanhang, det är ju liksom hur svenskarna snart blir en minoritet i Sverige. Och blir vi en minoritet i Sverige i totalt sett, då är vi också en minoritet i män med våldskapital som är lite yngre män. Och i det läget, då har man ju inte mycket att sätta emot. Så att, nej, alltså Sverige är ju en nation på fallrepet, får man säga. Och, men svenskarna förstår inte riktigt det, utan så länge man kan åka till på semester i Italien och sådär, så tycker man att man är någonting, man är inte en misslyckad svensk, utan man är en framgångsrik kosmopolit som hela världen är öppen för en. Men riktigt så ser inte världen ut då, utan alla länder som inte ligger i Västeuropa, de slår ju vakt om sin nationella enighet och prioriterar de egna medborgarna framför olika typer av invandrare. Så att vi hamnar i den sämsta världen med en klankultur som är på fallrepet. Och sen har vi då en rättsstat som också är på fallrepet. Så att det är inte mycket vi har att hålla i handen. Nej, så att det här är ju ett stort landsförräderi som vi har, va? Och det går rätt fort alltså. Och snart så kommer ju, inbillar jag mig, så kommer ju det här våldet som nu har använts i ett ganska improduktivt gängkrig, va? Som är någon sorts standoff, riktigt. Kommer ju snart att rikta sig mot svaga svenskar som blir liksom muddrade på olika sätt, va? Och de riktigt rika blir ju inte muddrade i samma sak, och de lär ju ha en del pengar kvar. Men den här svenska medelklassen kommer ju att förlora mer och mer och mer, va? Och de är de som jobbar och försörjer invandrarna just nu. När ungdomarna upplever det här, de svenska ungdomarna som blir muddrade och får gå omkring och vara rädda, tror du att det kan utlösa ett hat från deras sida som de bär med sig resten av livet? Ja, det kan det ju absolut göra, och det är ju en ganska sund reaktion, måste jag säga. De har en föräldrageneration eller en farföräldrageneration som inte har hållit försvarat territoriet. Och det är den avgörande frågan. Utan nu har man liksom gjort att svenskarna är på väg att bli en minoritet i sitt eget land. Och det kommer ju få väldigt mycket konsekvenser som är negativa för den svenska befolkningen. Men, och det där har man bara börjat se, va? Men det rådande etablissemanget förnekar ju den här utvecklingen. Och än så länge så ser man inga krafttag för att vända på utvecklingen. Jan, det var en tittare på min YouTube-kanal som skrev en kommentar som var så här: en kille utan klan blir lätt ett byte på stan. Ja, visionärt får jag säga. Och dagsaktuellt. För att det här är ju lite grann så det är. Åtminstone i vissa åldersgrupper. Och svenskarna har misskött sitt värv på många sätt. Och bortsett det här med att man inte representerar folket, så representerar man inte heller folkets intressen. Utan det är flera 100 miljarder som går till den här invandringen. Och vad finns det för stöd för det? I stort sett ingenting, va? Och dessutom så inte ens när invandrarna slår över blir det någon reaktion. Alltså man kan ju införa eftergifter även åt kriminella invandrare, och det blir ingen riktig reaktion, utan det blir sett som fördomsfritt och motvälkomnande och så vidare, va?
Så att det är klart att det är misskötsel från politikernas sida som är enorm. Och sen när de politikerna börjar svika så tycker myndighetspersoner och andra som är beroende av dem att i det stora förräderiet så kanske mitt förräderi är att ses med en ringa förseelse. Jan, du har sagt att när det gäller etniska konflikter i Sverige så duckar svenskarna, men invandrare duckar inte. Kan du utveckla det? Jo, och det har att göra med det här med våldskapital. Att om man vet att man har en solid uppbackning utav personer med högt våldskapital så kan man ju vara lite tuffare, va? Och den här situationen har ju accentuerats sista åren här nu, va? Med de här gängskjutningarna. Där det har blivit liksom en kutym där invandrarna slåss om att inta så att säga, olika ligor, försöker göra anspråk på att vara den värsta ligan så att säga, va? Och den som lyckas etablera ett sånt här överläge har ju mycket att vinna på det. Men det där erkänner ju inte riktigt majoritetskulturen då, va? Och man gör ju ingenting åt det här, va? Jan, hur tror du att de svenska ungdomarna som går omkring och är rädda att bli förnedringsrånade av invandrare och på andra sätt kränkta och påhoppade, hur tror du att de påverkas på djupet av att gå omkring och känna den här rädslan? Nej, jag tror att det är något som är väldigt negativt då, va? Men samtidigt så kan de känna att det här är beslut som ligger väldigt långt från deras värld, så att det här är lite grann kanske som, du vet, man hade förut en auktoritär skola och den kunde man inte göra så mycket åt, den gällde att anpassa sig. Och så tror jag de här eleverna känner, och nu har man en anti-auktoritär skola, men den är lika elevfientlig som den gamla. Tror du att det får en påverkan på deras politiska uppfattning när de växer upp och blir vuxna och mogna? Ja, det är svårt att säga faktiskt, för att det finns ju alltid två, när man tittar på människors sätt att reagera på olika saker så finns ju alltid den här alternativet anpassning eller revolt, va? Och för revolten så krävs ju ett alternativ och det är inte helt lätt att revoltera själv. Men naturligtvis är risken väldigt stor att eller möjligheten snarare i mitt perspektiv att i möjligheten är rätt stor att det blir en våldsam reaktion mot det här. För att det här är ju liksom ingen framkomlig väg för den svenska befolkningen. Och det här är den svenska otakten tycker jag är väldigt pinsam liksom, för att vissa saker har man ju väldigt klara mandat från väljarna på, va? Väljarna tycker ju exempelvis att kriminella invandrare ska ut ur landet. Och det är liksom massiva majoriteter på 70% någonting sånt där, va? Och kanske bara 20% som är emot. Men det här vidtar man ju inte, utan vi får ju såna här skandaler på skandalen, va? Alltså det är mest den här frånvaron av aktiviteter som jag störs av. Som just det här att en stor majoritet vill skicka ut kriminella invandrare. Och värja landet från brottslighet när rättssystemet har pajat ihop. Men det här gör man inte. Och då måste jag säga att det var faktiskt en grej jag fruktade för ett år sedan. Det var att socialdemokratiska regeringen skulle i alla fall försöka reparera sin skada de åstadkommit. Och att de skulle teckna ett sånt här danskt avtal med Kosovo. Att man hittar någon utländsk stat, gärna muslimsk, va, som tar emot alla de här som hemlandet vägrar att ta tillbaka. Och sen får de sitta av sitt straff där och sen får de utvisas till hemlandet. Och varför gör man inte det här? Det har ett stort folkligt stöd. Och det skulle lätta på trycket när rättssamhället är så ruttet som det är. Men det här förstår inte ledningen, utan de röstar ju inte efter folkets preferenser. Utan bara kanske, om man ska ta de engelska siffrorna som exempel, bara till 2%. Och sen röstar man efter partiintresset. Och partiintresset blir ju liksom att eftersom svenskan inte står för sitt egenintresse riktigt, va?
då får man ju approximera och säga den att det är det här svaga politikerintresset där, som anpassar sig hela tiden. Va? Och då blir besluten tagna antingen av politikerna eller ännu hellre av den djupa staten. Och då är demokratin förlorad helt enkelt, eftersom demokratin är just att de här 2% ska få ett genomslag. Men det får de inte i modern demokrati. Så att visst är vi inne, alltså demokratin är liksom en bluffpost får man säga. Va? Och det där kommer väl upptäckas stegvis i mina ögon, men tyvärr för sent. Va? Skriv gärna upp dig på mitt nyhetsbrev. Det finns en länk i beskrivningen här nedan. Som sagt, om du uppskattar det som jag gör, stöd gärna min kanal ekonomiskt. Då har jag möjlighet att fortsätta göra filmer och du bidrar till att bekämpa det politiska vansinnet. Ditt stöd betyder mycket för mig. Vi ses i rutan. Kampen går vidare. Nu fan räcker det.